det här tar en titt på de senaste Twilight 2000 expansionerna. Hostile Water och The Black Madonna. Kan vara med Black Madonna. Som är en expansion dedikerad till en polsk kampanj, en gammal polsk kampanj från det tidigare upplagan av Twilight 2000. Det inkluderar en 72-sidig bok med regler och kampanjmaterial, en 8-sidig booklet, 16 nya encounterkort, 6 nya ballkartor för specifika platser och 3 generiska och en resekarta. Det är en liten tunnare box i linje med Urban Operations mot grundboxen lite bredare. Men det är ju förväntat. Det är inte en hel grundset. Så, här. Silica gel. Här är den här bokleten då. Standard handskrivet typsnitt. Lite härlig bakgrund. Det är alltid bra med fysiska props i alla fall och handouts. Det uppskattar jag jättemycket. Så, tumme upp för det. Och sen har vi nya encounterkort. Lite tid på. Ska väl läggas till och ersätta om man sätter med. Roligt att bara utöka också. Om man kan använda generiskt. Send in the clowns. Land of Zombie Cakes, Firecrackers, Wolverines, en helikopter. Radiated. Mer radiated areas. Ser det ut som man kan använda rätt mycket av det generiskt. Jag är lite rädd att det är för mycket dedikerat just till polsk setting. Eftersom jag gärna kör svensk setting med det här. Det mesta av det här ser ut att gå att använda i, även utanför Polen. Ja. Så har vi det som alltid följer med, lite reklam för Fredliga spel. Ballmap, specifika platser. Det är väl katakomberna då, eller vad det är. Grotta. Grotta är bra. Även om det inte är den här kampanjen. Det är saknat till min egen kampanj. Vad är det här? Någon gammal ruin eller? Men det är också bra. Här är en typ av vattenkraftverk. Eller vad är det här? Världshus eller något liknande.
Fält. Jordbruksfält. Det har inte haft så mycket. Men till underjordisk destination. Och ett berg. Det ser ut som någon minecart-aktigt där. Och så har vi... Det måste vara väldigt specifikt sett till min bunkramad också. Och en travelkarta då. Mirov. Lite mindre. Än de övriga travelkartorna. Och så har vi The Black, den svarta madonnan. Inte att förväxla med Kult svarta madonna. Alltså, men ändå delar en hel del likheter. Så jag antar att du tagit lite inspiration från den här gamla kampanjen. Using this module. Är det här consultant? Den nya illustratörer känns som. Den här får en lite annorlunda stil. Rules and gear. Nya regler för att advanced minefields. Nya regler för underground combat. Explosioner utökas ett steg. Ricochet. Och nya polska vapen. Mini-berry. Och berry. Häftigt. Det här var i Silesia. Det är ju fet spoiler det här om ni ska spela här, så det hoppas jag ni förstår. Slänger ut en extra notis om. Unhappy campers. Snyggt ändå. Satan läckert. Det är slottet där då. Mer av grotta. Scenariosajter. En bunker. Damm. Och en farm gold mine. Det är den svarta madonnan. Jag tar läsa det här scenariot mer detaljerat. Genom ett utlåtande. Så. Och så har vi då Hostile Water som är lite mer gångbart utanför Polen. 104 sidig ny bok med regler och spelmaterial. 26 nya encounters som jag jobbade för. 16. Så det är mer material här. 16 modulära
Band Maps. Och för marina miljöer, 5 nya scenarion, sajter, Bellmap tokens och båtar, skepp och en stor dubbelsidig reskarta för södra Sverige och norra Polen. Det ser man fram emot här. Ytterligare encounters. Tempest, Feast of Crowns. Incoming. Fishy Fisherman, såklart. Boarding Party, incoming. Lägga fler upplagor. Freeboater, Shakedown, Bridge Tower, Stowaway. Jag flyttar på den här lite. Kan man få alla här i bild. Så. Barge. Ja, men nästan alla har någonting med marina miljöer. Den här är inte riktigt. Jo, pirater. Så allting har någon marina miljöer att göra. Spännande. Alla har dedikerade illustrationer. Det är påkostat. Samma kvalitet. Lägger man dem. Så man får ut det här bäst. Shit, det här var kompakt. Här, tokens först. För är det destruerade båtar här då först? Och på andra sidan de hela, det är smart. Vattenfarkoster. Har de till mig? Nej, jag ser. Ja, finns det livbåtsaktigt gummiflottar upp till. Nästan krigsskepp är det väl den här? Eller vad är det? Fiskebåtar. Här är krigsskeppen. Och så har vi regler. Här är Chris Lights med där. Mankind's Oldest Highways, Naval Warfare, Water Encounters, Marine Factions, Marine Plots, Scenario Sighter, Vistula och Göta Kanal. Är det samma illustratör den här gången? Järkubike. Jag är osäker, det känns som det är helt annorlunda. Så kolla vad det var. Ursprungsillustratören här. Och det här har gått över då till Järkubike på de här expansionerna. Och det syns. Han är inte dålig, men en lite annan stil på. Bilderna. Naval Warfare. Medvetna regler för simma, drunkna, köld vatten då. Fighting in water. Range combat. Boats. Token amphibious vessels. Storlek på båtar. Careening. Running aground, åka på grund. Ramming, collision, suppression. Det är lite... Ja, helhetslösning. Component damage, ja just det. Ja. Dedikerad component skada för båtar. Vettigt. Starting positions, runda 2. Och miner i vatten, naval warfare, anti-ship missiles, surface to air missiles, torpeder,
Vattenminer, mixed mine waters. Water travel, driving här är det ju. Mickey camp, mishaps, hastighet. Water travel, mishaps, watercraft, reduced cruise. Ah. However, from coming over the bound, it's only one button. Ja, till och med roddbåtar finns regler för. Inflatable, upplösbar båt, tugboat, fishing boat, massa stridshäpp. Hoppas jag inte får se jättemycket av. Smittspår 90. Den är med. New encounters kan vara pirat och fiskare med default stats för dem då, och someone else's problem incoming. Ja, det verkar vara lite rolig blandning. Och ny radio chatter. Är det något som leder vidare till? Ja, det är vilka scenarier de leder vidare till också. Och så har vi Pirates of the Seawolves. Drottning Magdalena, Kristina. Ja. Russian Naval Spetsnaz. The Troop. Marina Plotter. Ah! Nu har vi mer. Operational Reset. Operation Reset. Den fortsätter lite med nya countdowns i den här boken. Fortsätter med encryption devicen. Going Home är med här då också. Fortsättningen då när man kommer och ska åka vattentäkt och allt det här. Och så har vi Scenario Sites, The River Queen. En båt. Och så har vi Floating Village. Massa båtar. Fint uppslag. Ett slott. Ja, vad är det här någonstans? Living Quarters. Kommer inte om. Står det vad det ska finnas eller bara slumpvis? Just det, Castle. Vad är det just Castle då? Om man tar reda på det. Här. Plotty Castle. Du. Göta kanal. Visste du det? River. Okej. Okay. Det är inte spikat då kanske. Någonstans är Göta kanalen i Sverige. Antar jag. Så du.
For more of this, appendix 1.95 och appendix 2.99. 95 och 99. Ah, här kan jag vara. Det står inte specifikt vilken ruta, va? Göta kanal här. Göta kanal har varit logiskt om det var just Karlsberg, men det finns ju en annan scenario. Linköping står det här. Här är det ju specifik kanal lås. Här då. Med markerar ut var Göta kanal ligger. Det hade varit smidigt för spelledaren om det står just markerat rubrik. Här föreslagen plats för slottet. Det hade varit lite enklare, men det hittar jag inte här. Inte enkelt i alla fall. Fortsätter. Vistula. Och här är den polska motsvarigheten. Sen är det slut med index. Bra tillägg ändå. Och här har vi fortsättning på kartan då. Det som man ofta efterfrågat är norra delen av Polen med Kaliningrad. Intressant i dessa tider inte minst. Det är ju så jättekarta det här, så det är svårt att få med allting i bild. Men den är gigantisk. Ni vet hur stor den förra är, den här lika stor, så det känns som. Kaliningrad, Warszawa. Linar de upp helt? När jag ändå har det uppe här så kan vi kolla här. Hur linar de här upp helt och hållet? Ta den andra polska och lägger dem mot varandra. Den ser ut att vara lite mörkare, eller är det så? Nej, jo. Den har lite mörkare nyans faktiskt. Och så har man... Det som är intressant här då, Sverige. Så kommer det väl lite danska öar här uppe, eller? Eller vad är det för någonting? Ja. Är det inte här? Det är väl den med Rönne på, eller? Ser ut som den utan att Rönne är markerad här. Om man tar svenska kartan då. Det borde vara lite enklare som man är lite bättre på den geografin. Och se hur mycket de väl matchar varandra. Och fortsätter. Nej, inte alls va? Eller... Här. Vetlanda. Jo, men där. Här överlappar det till och med. Mölndal. Ja, Mölndal finns med dubbelt här. Här är det ju mycket smidigare. Här du. Oskarshamn. Här var det mycket lättare, även om den andra nyans här då. Den här är mycket mer färgglad och ljusare. Där tar man ut farorna, de mörkare. Nej, men den gamla är mörkare. Det är det ju. Och
skitigare. Den här är nyare. Det är inte jag som är ute och skiter. Det är ju som filter ovanpå den. Orly. Det är samma symbolik då, nästan. Det är lite annat här, ja. Som tillkommer. Legenden längst ner. Lake River har delats upp till River Coast Line. Och så Open Sea finns med här då. Också Road, Open Woods, Hills. Mountains är inte ens med här. De bryr sig om för Skåne och södra Småland. Av någon anledning. Swamp. Inte med heller av någon anledning. Ruins. Men vad finns här då? Här finns större delen av Gotland. Är med. Öland. Stor del av Danmark. Och lite mer. Ja, Mölndal, Skåne. Ja, det är bra komplement för Sverige. Klart bästa. Det bästa resekartan har varit i något trollspel. Det är lika rätt igen också. Så. Och så har vi Ballmaps. En större då för... Oj, det var flera större. Det här slottet. Det var så stort. Oh, en ubåt. Och så har vi något mer här då med helikopterplatta, en ö, installation. Oj, flera däck på ubåten. Det här var häftigt. Det kan man göra. Sätta igång fantasin och hitta på scenarier kring om man ska följa den medföljande. Och här är lite kanal då med två olika sidor och någon brygga. Kanalen fortsätter och upp. Men tav, oj, va? Här får man lite lat bara fler öppna hav. Men det kanske man behöver å andra sidan. Massa öppna hav. Man hade kunnat lagt till någonting mer, tänker jag, så de ser lite olika ut. Hur många är det? 16 här. Så fyra stycken är öppna hav bara. Och där andra sidan är, oj, bro har behövts jättemycket. Skönt att äntligen ha en bro. Och sen kanaler och en ö i kanalen. Bra, en till ö. Utan att en kanal. En flod. Och här en sida då. Bra, jag kan bygga lite roliga saker. Här en sluss. Behövs inte minst för Göta kanal. Men det här borde vara något liknande på Polen. Eller lite så här floddelta eller någonting. Stenar. Här är någon större hamn. Hamnaktigt i alla fall. Nej, inte hamn kanske man har. Men någonting. Kan de tekniska termerna. En båt med flera olika däck. Då main deck, bridge och lower deck. Och här den här community med båtar. Och det fortsätter där. Passas de ihop då? Innan jag bygger så. Nej, inte ens det. Åh, sånt här stör mig. Det går att matcha ihop dem riktigt. Då måste man få skjuta de här. Va? Det går inte ens att lappa ihop dem så. Varför måste de lägga... Jaha, kunde de lagt i mitten. Kan man lägga det så ens då? Nej, det funkar inte rutnäten. Häxgridden blir fel. Om man ska ha häxgridden rätt så ligger den fel. Ah, dåligt. Det här var jättedåligt. Varför? Min OCD slår lite. Ja, bra.
då. Det behövs ju. Man märker snabbt, i alla fall i Sverige, att det kommer behov rätt snabbt och närma sig vatten och använda vatten. Och det finns ju många tillfällen när inte ens man har att göra med kanaler och sånt, så kommer ju ändå komma upp broscenarien och sånt. Det är uppbyggt för att man ska kunna göra någonting av det. Och här, nu har vi ballmaps för det. Bra! Får läsa mer av den sen och sätta tänderna i. Men det här, två nya supplement. Hostile Waters och Black Madonna. Vi får se vad det blir för spelare om dem. Worn out för mig.